i checkpointen. Men... Så lugna kan... ner och inte något vapen. Bara... Men du, det låter som att jag kommer rekommendera att du och Carolina ska få låsas in ett tag i den här checkpointen du pratar om. Och de där andra bovarna som satt med här utanför, de ska få låta er vara i fred ett tag så att ni får lite private time, så att säga. Ja, ja, ja. Fast innan jag kan sätta ut en sån här order så vill jag då att du kissar i den här burken som min kollega kommer här. Jag ska bara ta och kika om det är några könssjukdomar som går i ditt gäng. Han kommer att säga att det är det. Du kommer få privacy när du kissar, så om du går ut genom den dörren, kissa och kommer tillbaka. Gå ut genom dörren och så direkt till höger finns det en liten toalett du kan gå in i. Ja, borde vi kolla bajs också? Burken. Burken, du fick den precis utav atombomben. Ja, du la den här nu. Då lägger du förbi på undersökningen. Men atombomb nästa gång så lämnar du den i handen på patienten. Nu blir jag nästan arg. Jag ber om ursäkt. Ja, det låter bra. Så kan du få ställa dig i hörnet, impress. Du kan knacka på dörren när du är färdig. Vi väntar här inne. Ja. Vilko, tjuvtittar du? Jag måste bara se så att han inte använder någon piss han har med sig i en burk eller så, du förstår. Som att han random skulle gå runt med piss i en burk. Ja. Vad? Så impress, du kan ställa dig i mitten igen. Så atombom, du kan ta burken och så går du och gör en analys efter könssjukdomar som vi tror kan gå. Jag har fått rapport om att det kan vara syfilis bland annat. Yes. Så impress, medan han går och gör analysen här så ska jag ta och se om jag kan göra något åt ditt knä här. Så om du tar och sträcker på ryggen och så har du händerna bakom huvudet. Så ska jag försöka reparera benet. Tack så mycket. Ska vi se. Det kanske sticker till här lite grann, men morfinet borde ha kickat in vid det här laget. Nu ska vi se. Så ska jag bara ta och lägga ett litet snitt här. Och så ska jag ta och fixa till benet här. Det ser lite snett. Och så tar vi och sy igen det högra benet. Åh, fy fan. Och så var det vänster vader. Vänster vader. Jajamän, ja. Det här såg inte lika allvarligt ut. Det kommer gå lite lättare till det här så. Nu kommer atombom här med analys. Ge mig bara 2 sekunder atombom. Jag ska ta och sy ihop här. Sådär impress. Hur känns det i benen? Ta och gå runt lite medan jag pratar med atombom här om analysen. Så får vi se. Jag känner ju inte med den ben alls. Vad sa du, impress? Jag känner ju inget. Känns det bättre i benen alltså? Alltså jag känner inget. Jag känner inte att det var en gång. Ja, men det är morfinet som fortfarande kickar in. Men det känns inte konstigt i benet så att säga. det är väl lite konstigt att... Vad sa du? Även fast ditt ben är läkt och så vidare, det kommer bli läkt i framtiden, så har jag en väldigt dålig nyhet till dig. Det visade positivt på klamydia, vilket inte är bra. Oj då. Jag hade ju en press. Jaha. Du var positiv alltså. Ja, det var jag inte sist gång.
Ja, men jag måste... Ja, du får inte gå härifrån. Kom, stäng dörren och kom in. Min präst, stäng dörren och kom in. Nu måste jag få veta här. Inom de senaste men, alltså... 24 timmarna, vilka har du haft sex med, min präst? Nej, men alltså... Sist gång så var jag inte... inte nej, du får inte gå ut nu, min präst. Nu får du ta gå in till mitten av rummet och ställa dig om du är så här. Nu måste jag få veta namn här på vilka du har haft sex med så vi kan få ta och dela ut lite penicillin och sånt här. Alltså, det vi måste, det här är ju ingenting som du kanske vill ska gå runt i ditt gäng och då tycker jag det är bäst att vi får ta och behandla det här på en gång, va? Ja, okej. Så kan du skriva ner på en lista här vilka du har haft sex med? Inom de senaste 24 timmarna. För det här var en väldigt speciell version av klamydia. Ja. Karolina. Och Rasmus. Och Rasmus, ja. Rasmus, är det någon vi kan få tag i nu? Karolina såg jag ju satt nej. I helikoptern. Atombom, nej, vi kan får... gå ut och hämta henne förresten. Ja. Jaha, skickat det som en simpress, fuck you. Men Impress, du ska om du ta och sätta dig ner här och vänta. Carrie, då måste du säga Wise också. Ja. Carolina? Då ska jag bara gå ut till receptionen här och så ska jag hämta lite penicillin. Ja, det är vapenfritt. Dålig nyhet till dig. Vapenfritt sjukhus. Du är alltså en smittobärare. Har gett Impress klamydia eller så har han gett dig klamydia. Det får vi kolla inne på hospital. Så du får följa med ett tag. Okej. Okay. By the way, dumpa allt du har, kläder och vapen i helgen. Ursäkta, Vilko. Är det du? Jag ska hämta penicillina, stäng dörren och gå och sätt dig. Har inte den där killen tystnadsplikt? Jo. Och då brinner han upp hela gänget. Fick i bil. Du kan lägga dig i bilen också. Exakt, stäng där när du går in och hämtar. Sådär, atombomb, hur går det? Får du in den där sista personen där utifrån? Ja, yes, hon kommer nu. Jag låter perfekt. Fuck you. Impress. Det är så här det funkar här på Altis, vet du. Att vi har inte tystnadsplikt här. Inte? Nej, det är ingenting vi har skrivit något kontrakt om här. Välkommen in, Carolina. Nu var det Carolina och fick gå. Tackar. Så, Carolina, du kan följa med mig här. Du ska få sitta på andra sidan pelaren här. Vilko? Tackar. Atombomb, kan du gå och hämta en kissprovsburk åt Carolina också så hon får ta och lämna ett kissprov så vi får se om det hittas någonting mer. Vilko? Jajamän. Jag tror du må hämta lite mer papper att skriva på om Carolina ska skriva en lista. Jaha. Har du någonting speciellt du vill berätta här Impress? Eller har Carolina kanske något hon vill lätta på hjärtat? Kommer det nu fram så att du är positiv här så måste vi ju faktiskt komma i kontakt med dem som du har haft sex med inom de sista 24 timmarna, förstår du? Ja, jag för förstår det här är en väldigt speciell och livsfarlig klamydiasjukdom så att jag hoppas har lite svårt att komma ihåg alla jag har haft sex med de 24 sista timmarna bara. Men jag ska göra mitt bästa. Det tycker jag låter som ett alldeles strålande förslag här. Men atombomb borde komma snart här med kissburken här så då ska du få följa med ut och kissa en burk. Okej. Följer du med henne då, atombomb? Ja. Yep. Så
ska jag se här vad lilla intresse har att säga. Så intresse. Ja. Vad säger du annars då? Är det något mer som händer i ditt liv? Det känns som att du lever ett stressigt liv där nere vid checkpointen som du berättade om. Ja, nej, alltså det är inte så mycket stress längre. Jag kan ta burken där också. Ja, tack för det. Tack så mycket. Så Carolina, du kan komma och få sätta det här bredvid impress om du känner för det. Jo då, det är rätt lugnt här. Man loggar in så här på kvällskristen. Det är lite dödsskjutningar här och där och så kommer man med trä. Oh. Och så sen, ja, kommer vi ju till situationen vi sitter i här nu va. Så vi får väl hoppas nästan att Carolinas prov här är negativt, men då är impress. Då blir det ju så att du kommer ju ändå behöva röka lite Mariana för benet där, men du får inte vara ensam i ett rum med Carolina nere i checkpointen, för ja, det kan ju sluta illa har jag ju räknat ut. Hur lång tid är... Hur länge dröjer det innan vi kan ha sex igen? Kommer inte kunna ha sex nu på 24 till 36 timmar skulle jag rekommendera. Men är det så att det verkligen inte går, så 24 timmar i alla fall. Ja, vi får se om han kan hålla sig. Nu ska vi se vad Tombom säger här om Carolinas prov. Det visade negativt. Så att Impress är den enda som kommer på penicillin. Ja, men du Carolina... Har du varit otrolig mot mig Impress? Nej, Carolina, du kan nu få följa med och Atombomb ut igen så kan du få igen dina kläder och så. Men alltså, jag ska bara bli färdig med Impress. Impress. Jag trodde jag var den enda för dig Impress. Det är någonting fuffens på gång här i Carolina, det kan jag ju säga. För det här hade han haft sex med dig och fått det utav dig, eller haft sex med den här andra personen och sen med dig, då hade du haft det. Men nu är det så att han har haft sex med någon relativt nyligen och det här, det smittar helt enkelt. Det går inte och inte får. Det är inte sant. Na. Impress, det är en grej. En sån där spotlåska får man helt enkelt ta ibland. Jag ber om ursäkt Carolina för det här, men alltså, det är sånt som händer. Alltså, nu är en press. Du får ställa dig i mitten där. Du får ställa dig här i mitten. Du som är läkare. Du som är läkare. Du kommer få det här. Du borde veta bättre. Det här som jag sa, du har en väldigt speciell klamydia-sjukdom. Du kommer behöva ta en tablett i timmen i 36 timmar som sagt. Är det så att du verkligen måste ha sex så måste du vänta i alla fall i 12 timmar. Är det förstått? Ja. Och sen då för benen så då tycker jag absolut att du kan ta, ja du får röka lite Mariana helt enkelt. Inte mycket men lite grann så att du känner att du mår bra. Med det så måste jag säga att nu var undersökningen över så vi kan gå ut igen. Hej! Så Impress, du får komma här nu. Kan du vara i kläderna? Det är den här. Han har inte låst upp sig. Så där, då kan vi... Tjabo! Sa inte jag att ni ska sitta kvar i helikoptern? Jag hoppas att du löser det här med Impress. Ja, jag är väldigt, väldigt besviken måste jag säga. Du måste ta och lyssna på doktorn här i framtiden. Välkommen! Men i alla fall, ni andra, ni kan komma ut i helikoptern. Jag tror Tjabo är lite...
lite... Han har varit lite snål det sista, så det hade varit fint om du hade kollat lite på honom. Jaså? Ja, men det är Sabo. När vi liksom är på plats så... Sabo, du kan bli bannad om du inte följer. Nej, jag får ha lite... Han spränger iväg. Han rekryter inte. Men som sagt, Karolina, ja, det är de för nyheterna vi kom på där inne, men jag trodde faktiskt inte Impress var så, men ja, skenet bedrar.